Och inte nog med det är söndag. Och vad gör man när det är söndag? Jo, man köper grejer varenda jävla söndag. Mercedes AMG, full smetad. Den har allt. Den är så jävla full utrustad så... Ja, han som sålde den sa så här: det är den mest utrustade Mercan jag har levererat. Och ja, den kan allting. Den kan prata, den kan köra, den parkerar själv, den gör allting själv. Du bara liksom, ja tjena Mercedes, vad heter jag och vem är jag? Du heter Jonas Livros och är den största kungen på YouTube. Exakt. Kanon det! Fick lite skumpa också, det får man när man är med i Mercan-familjen. Perfekt! Nu ska man lägga ut en bild på bilden så ska man skriva så här som alla gör. Duger och fraktar jag rövhör dig i en sväng. Vi ska vänta tills det blir kväll så ska jag visa några andra riktigt häftiga funktioner med lite ljus och sådär. Det är ju jävligt mycket fräna ljusfunktioner.